Flugfiske är inte bara att fiska, lyder ett gammalt ordspråk. Genom flugfisket ges vi också möjlighet att lära känna likasinnade, både här hemma men också i andra länder. Roman, very nice trout this too. I started like this river. Try to get him out of this run because he's spooking all the others, Precisely. Alarming the others. Det är genom flugfisket som vi lärt känna vår vän Roman Moser från Österrike. Roman är vida omtalad över hela flugfiskevärlden, dels för att vara en skicklig flugfiskare, men också för att vara en stor innovatör för nya flugmönster, fisketekniker och utrustning. Oj. Good. Okay, let him go. Let him go. Yeah, it turns out. So, Johan. Thank you. Thank you for good guiding. Congratulations. All right. Idag livnär sig Roman helt och hållet på sitt företag Roman Moser Fly Fishing. I butiken säljer han både flugbindningsmaterial och de egenkomponerade flugmönstren. Här går det också att boka guidning eller varför inte en plats i någon av hans uppskattade flugfiskekurser. Roman Mosers stora kunskap om flugfiske har bland annat gett honom en plats i den legendariska Hall of Fame vid Catskill Fly Fishers Museum i USA. En utmärkelse som han bland annat delar med andra erkända flugfiskare som Lee Wolf och F.M. Halford. Trots sin breda kunskap inom hela flugfisket så är det som streamerfiskare många förknippar honom. Hans tungstenssimpor är omåttligt populära och används idag över hela världen. Detta har fångat vårt intresse och vi har tagit oss ner till Österrike för att där möta Roman vid hans hemmavatten River Ager. Fisket i ån drivs av en lokal fiskeklubb där Roman Moser är riverkeeper. I must say, Roman, I'm so curious about this river, this lovely River Ager, and the fishing here. Yeah, it's a lot of work, and it seems in the last years that it's becoming very, very good. In any case, träffa fishing, nymph fishing, streamer fishing. Right now in fall, fish are aggressive, so we do with streamers, and I use different type of streamers, and these streamers work very well on this river as well as in all in countries in the world, in Scandinavia as well. There's no difference. Wow. Well, this is a very good stretch. Yeah. You see the big boulders, you see the pockets. There are many fish. Yeah. So I would recommend that you fish this boulder over there, this pocket in front of the rear, and I go up there and try my luck up there. So, tight lines. Yeah, I'll see you later. Cheers. Medan Roman väljer att påbörja sitt fiske längre uppström så dröjer vi oss kvar för att se hur det går för Johan. Längs den andra sidan är strömmen långsam och håller flera spännande ståndplatser. Dessutom ger de vidsträckta grenarna över vattenytan ett bra skydd för fisken att stå under. Sammantaget innebär dessa två faktorer att här borde det stå fisk. Det är en härlig känsla att fiska i denna österrikiska pärla, dessutom tillsammans med självaste Roman Moser.
Hugget känns snärtigt och till en början bjuder fisken på ett bra motstånd. Men så plötsligt ger den upp och följer snällt med in till hoven. Det är en av åns vilda öringar som tagit streamern i hopp om ett rejält skråmål. Ytterligare några meter längre nedströms bildas ett lugnt bakvatten. Johan kastar flugan rakt mot bakvattnet och försöker få flugan att hänga kvar en stund innan strömmen drar ut den mot mittfåran. Oh my gosh! Ah! Kraften från de hårda knyckarna tyder på att den här fisken är betydligt större. För att regnbågen inte ska släppa då den hoppar så håller Johan linan sträckt hela tiden. Vid minsta slack finns det risk för att den hullinglösa flugan lossnar. Trots en hård kamp så är det Johan som till sist får övertaget. Oj. Regnbågen är i perfekt kondition och återutsätts oskadd efter en kort vila. Thank you. Ett lätt duggregn ger en god anledning att göra ett kort avbrott för att leta upp Roman och se hur han fiskar med streamer i Ager. Hello, Johan. Yeah, it's been going. My friend. Yes, got any luck out there? Oh, yes. Yeah? Yes, it's the perfect weather now. Yeah, It's yeah. a little bit foggy, a little bit rain. Perfect for streamer fishing. Beautiful river. I have seen a couple of small upwings out there, Okay, but I haven't okay. seen any fish rising for them yet. Oh, a few small fish are rising, Yeah. but the biggest want bigger stand there. food, so Yeah. they stay more down and looking for some bait fish or something like that. Something and like taking that. that, So, yes. so what would you think that we will catch them with today? Well, this water is also a sculpin water. We have a lot of Okay. sculpin in this Yeah, river. the little fish. That's right. They Yes. live under the rocks, the stones, Okay. and big rainbows, big brown trouts like sculpins. Good. So good. if you have sculpins, they're always looking for some sculpins. So what do you use then? Well, I have used a sculpin streamer recently, and Yes. it's always very successful. Here you can see them. Wow, these are beautiful. They well, if I take one out, Yeah. okay, Yes. here you can see I moisten the tail, so you get the slender body. Yes. Yes.
they are made with a tungsten head. Uh-huh. I have tungsten sculpin heads in different sizes. Very heavy And fly. they are heavy, okay, right? They have some deer hair in front, Yeah. imitating the head and the fins, Yeah. and the slender sonker strip for the body. Beautiful fly, this beautiful fly, and it's a really good imitation of a little fish. I definitely would say that. Yeah. And So how do you fish those then? well, in most cases, depending on the depth of the water. Yeah. So in deeper holes, I do a quarter upstream cast, Yes. a tuck cast, let it sink down, Yes. and then I let it swing around and jigging over the bottom Oh, really? in a bow, and boom, then I got the take. Okay, at the so end. you make a tuck cast and That's let them right. go downstream. That's right. And That's you right. fish them up towards the surface down there. Yeah. But mostly they take them in the swing, and Yeah. when the line's then straight out at the end, poof, That you they got come. to take it. Take it. I will Give 'em a try that one. I Give will 'em a try that. You will be surprised. Where are you going to try? You're going to go upstream? I saw a big fish up there, Okay. in one of these pools, and I tried to catch him with one of the sculpins. Maybe I got some luck, but you try it too. I will try this one, and I will Okay. definitely go down Go and down. try There's this some faster big water. pockets and Yeah. big fish in there, so give him a try. See you at lunch. Tight Roman. lines. Thank you. Vid ett ställe så trycks ån ihop till en tung, snabb ström. Roman vet att regnbågen gärna står vid strömkanten mot den långsammare inneströmmen. Vanligtvis så kastas flugan nedströms i 45 graders vinkel mot den andra sidan. Därefter så låter man den långsamt svepa med strömmen in mot den egna kanten. Tack vare sin tyngd så sjunker tungstenskulpin tillräckligt djupt även där strömmen är stark. Då linan driver in mot den lugna inneströmmen vid slutet av driften befinner sig flugan strax ovanför botten, precis där Roman vill ha den. Hela tiden fiskas flugan hem genom oregelbundna rörelser för att på så vis väcka fiskens intresse. Ooh. Big rainbow, boy. Ooh, huge, huge. Like the steelhead. I Ager fångas det varje år några riktigt stora hanfiskar. Kanske är det en av dessa som har tagit Romans simpa. Ooh. A big male. It's a big spawner.
My goodness. Is that a rainbow? Till och med Roman, som har en mångårig erfarenhet av fisket i ån, kan inte låta bli att imponeras över regnbågens storlek och kvalitet. Perfect. Perfect. Nedströms poolen följer ett snabbare strömparti. Här kan fisken stå utspridd över hela ån. Därför är det viktigt att varje kast fiskar av ett så stort område som möjligt. Roman prövar först vid åns mittparti. Hela tiden upprätthålls kontakten med flugan genom en långsam hemtagning. Dessutom ger han flugan extra liv och lockrörelser genom att konstant skaka på spötoppen. Efter att kastet har fiskats ut och flugan blir hängande rakt nedströms fortsätter Roman att fiska hem flugan med en varierande hemtagningshastighet längs den egna kanten. Till sist går det vägen. Just som flugan är på väg att lyftas upp mot vattenytan kommer hugget. Regnbågen utnyttjar väl den snabba strömmen till sin fördel. Roman har drillat många starka regnbågar och känner väl till vad som krävs för att lyckas. Hela tiden håller han en konstant press med spöet. Men inte mer än att fisken kan ta lina om den plötsligt rusar iväg. Det är en imponerande storlek på Agers regnbågar, samtidigt som den också håller yppersta kvalitet. So, how did you do with this heavy fly? I did very well. I caught 2 beautiful rainbows. You know that I would do that, Okay. I'm sure about. It fished extremely well. I had it down to the right level, close to the fish. I must be honest on here to say that I had a little bit of problems to cast this heavy fly because each time, sometimes it happened that I, really had a heavy pull in the other side when I turned too quick. How do you cast those? Well, casting a weighted fly Yeah. or a sinking line or sinking leader or sink tip line is totally different of casting a dry fly. Yeah. Oh, for sure. Because on dry flies, you do the forward cast before the whole line has stretched out. On this heavy fly, Yeah. you have to wait until you feel the pull of the fly in your rod, and then you do the forward cast. So it's actually about to be slower in one or another You way. have to wait longer Yeah. on the back cast until the line is totally stretched out, and then you do the forward cast. Can you show me how you're Okay, going to do this? I go out there and show you. I'm going to enjoy that. Okay. When casting a heavy fly, you have always wait at the end of the back cast until you feel the weight of the fly in the rod
So if you see on the rod, if you look at the rod, you can see how the weight hits and bends the rod and the back cast. Now you see, and then you do the forward cast. Back cast, weight, forward cast. Back cast, you wait, forward cast. Don't do it earlier. If you do it earlier, everything collapses and maybe the fly will hit your head. So wait at the end of the back cast until you feel a weight, and then you do the forward cast. Wait, forward cast, and go over. And there's also one thing. Don't stop too early with your rod tip. If you stop too early, maybe the fly or the leader will hit the tip of your rod and will break it. So after you did the push, go down with the rod tip. Wait, forward, go down. And then you let it sink and move it around. That's the way to do. För att det ska vara behagligt att kasta med en tung streamer så måste man kasta i samma tempo som flugan rör sig. Vid bakkastet låter man flugan röra sig bakåt tillsammans med fluglinan. Innan framkastet påbörjas måste man vänta ut bakkastet så att både fluglinan och tafsen har sträckt ut ordentligt. Det innebär alltså att linan bör vara helt sträckt mellan spötopp och fluga innan flugan kan kastas. Samma princip gäller även vid framkastet, där hela linan måste vara utsträckt innan flugan kan kastas bakåt. Något att tänka på är att försöka att kasta ut flugan med så få luftkast som möjligt. På så vis minimeras risken att exempelvis spöet eller ännu värre du själv kolliderar med den tunga flugan. Tungstenskulpin är den av Romans flugor som det idag talas mest om. Men under sina många år som fluginnovatör har Roman också hunnit med att utveckla en rad andra spännande streamers. The one we have fished yesterday and you've also fished was very successful. Yeah. This was this sculpin pattern on a single hook. But see, big fish like a big mouthful of food. So I tried this same system on a Weddington shank. Right. Here's the Weddington shank. Yes. And I use a smaller hook on the rear because smaller hooks hold the fish much better than a bigger hook. And to prevent that the hook is catching the leader, I have here a rubber tube, so it's stiff but elastic. Yeah, so you stay So in the same same direction. system but longer. And well, I also use other flies. I show you. There's like in here. Gosh, you see, another one. Same amount. here we have the so-called floating streamers. I like these. Yeah. I like these. And the floating streamer I can use on surface, as well as if I use a sinking leader. Like a dry fly. Yeah, more or less. Yeah, just like a dry fly, but on a sinking leader it goes down. And but very challenging is using this fly on the surface. Yeah. It's made from polypropylene that floats, and I use some grease to help in flotation, and I fish it like a wounded bait fish. How do you? So you fish it with jerks With and jerks, let it drift, and some jerks again. And the challenging thing is when the big fish comes up and takes that fly with a big splash. Oh, that sounds like music in my ears. That's the one. You can make these flies very long and make them very long for pike fishing as well. And the advantage also is because it's soft. So when the fish is taking this streamer fly, he holds it long in his mouth. Keep it in the mouth. And that's the advantage. But for big fish also, I show you on a tandem hook. It's a thing that's very successful. That was a big thing. It looks like a worm. It's called a snake fly. Oh, right. Yeah. It also has a tandem hook, small hooks with a tungsten head. Yeah. And this fly is also very successful on the Baltic Sea when these sea worms are spawning and coming up. For the sea for trout. The sea trout. Oh, sounds good. I make them also big like that for pike. So it's a different type of chenilles that twist together with this gel spun polypropylene material. It's a very selective, it's very good fly.
And there's another fly as well with tandem hooks. I call it the shiner. Yeah. It's Pretty fly. Yeah. Very, very pretty fly. it's a synthetic clear fiber mixed up with some pearlescent fiber, also with 2 tiny hooks, and it also imitates a bait fish, and it's a perfect fly. And still you have the metal head to get it. I still have heavy the enough. metal head to get it down, to get this jigging motion, you know? So when you fish these 2 flies Yes. and your ordinary sculpin, Okay. I've seen that, but do you still fish those flies in the same manner that you present your ordinary It sculpin? depends how deep the water is, Yes. it depends on the current. Yeah. If I have deeper water, I cast upstream, let it sink. I cast it also in a tuck cast, so the fly goes down, can sink. Then I mend, and then I let it run over the bottom in short jerks toward me. And if the water is too fast, I go down with my rod tip to the bottom and strip Work in it, the line, and then I got the take. So give it a try. I will do that. Definitely will. I will be go down and surprised. stay in the pockets downstream. try it down Dave. there. Yes. Okay. See you at lunch then. See you. Bye-bye. Cheers. Roman Moser fiskar med streamer på alla djup, från botten och upp till vattenytan. Metoden att fiska en flytande streamer med en zinktipplina är Romans specialitet och en metod som han uppskattar mycket. Roman presenterar sin flytstreamer genom ett par olika metoder. Ett sätt är att först göra ett snett uppströmskast så att flugan först fridriftar några meter. Under tiden höjs spötoppen så att en så stor del av fluglinan som möjligt befinner sig ovanför vattenytan. Annars är det risk att huvudströmmen tar tag i linan så att flugan börjar dragga. I takt med att flytstreamern följer med strömmen så rycker Roman med spötoppen så att flugan rör sig. Den vanligaste metoden är att kasta flugan snett nedströms. Sen lyfts linan upp ovanför vattenytan samtidigt som flugan fiskar av den andra sidan av strömmen. Därefter låter Roman strömmen ta tag i linan så att flugan sveper med nedöver. Samtidigt som flugan följer strömmen håller han den i rörelse antingen strax under eller hasande på vattenytan. Lägg märke till hur fisken attraheras och lockas av flugans oregelbundna rörelsemönster. Flytstreamen i kombination med Romans fisketeknik väcker både fiskens nyfikenhet och jaktinstinkt på samma gång. Det är en pigg regnbåge som har tagit flytstreamern på ytan. För att inte trötta ut fisken i onödan så drillar Roman den ganska hårt för att snabbt kunna släppa tillbaka den igen. Att fiske med flytstreamer utgör en av Romans favorittekniker går inte att ta miste på. Varje gång som en regnbåge följer efter flugan ut i strömmen blir hans leende allt större och varmare. Ah, beautiful.
Another take. Fisket i Ager är precis så bra som vi hade hoppats på. Flera stora regnbågar har tagit våra flugor och dessutom har vi genom den flytande streamen lärt oss ett helt nytt sätt att presentera en fiskimitation. Även om fisket är bra så är också naturen längs Ager väl värd ett besök. Särskilt nu under hösten då lövträden visar upp sig i en verklig färgkavalkad. Innan det är dags att åka tillbaka hem till Sverige har Roman lovat att visa oss en annan sträcka lite längre nedströms. Här är ån bredare och djupare till sin karaktär men fortfarande är fisket lika tillgängligt som högre upp. We give him a try here. It's very good fishing here in this run and cast to the other side of the bank. And okay, let's try it. It's like a nice deep good. run. Yeah, That's okay. I will try with this sculpted fly. That's okay. I have my floating streamer, so we will see if they go on the bottom on the surface. Right. Huvudströmmen följer tätt intill den andra kanten och därför kan man förvänta sig att de flesta fiskarna står just där. Roman fiskar med sin flytande streamer medan Johan istället väljer att fiska med tungstensimpan. Flugorna placeras så nära den andra sidan som möjligt. Eftersom fisken förväntas stå i huvudströmmen så är det inte någon mening att låta flugorna fiska över hela ån. Därför får flugorna bara drifta en kort bit innan de kastas om igen. Oh, there we go. Good. There we go. You got one. Oh, that's a good trout. Perfect. That is a good trout. Som så många gånger förr är det Romans tungstenskulpi som först lockar en av regnbågarna att hugga. Wow. It was just behind the stone, close to the shore, where you said they were. Yeah. Wow. You hardly mow. Yeah. Well, trusting on his power and weight. Yeah. This is tremendous. Oh, good fish. Yeah. Well, yeah. That is a good fish too. Yeah. It is a very, very good fish. Även den här regnbågen är otroligt stark och är svår att pressa ut från den tunga huvudströmmen. Till sist går det vägen och Johan kan hova resans sista fisk. En vacker regnbåge som utgör ett värdigt slut på ett intressant besök i Roman Mosers hemmavatten. Oh, look at that fish! Your net is too small. Definitely too small. Yeah. Shall I keep your rod? Please. Yes, I will. So you can release him. These barbless hooks, they are fantastic. I was nearly looking at that, perfect in the up there. Show the fish to the audience. Nice. Good. Perfect. Roman, Perfect. give me a high five. Thank Okay. you indeed. It's been very interesting to see all those flies and techniques there. So connected to you, Roman, particularly the sculpin I was very fond of, and the floating streamer. And I now make my plans for the days when I'm gonna come home to River Tidan, my home river, and I definitely gonna try these patterns there. And I'm very sure of that the floating streamer would do fine, definitely. Well, you give him a try at home. You give him a try at home.